Tja, ni har gillat mina storytimes förut, så här kommer några till. Här kommer en som är lite mer rolig och en som är lite mer seriös. Där jag då blev hotad av polisen, eller lurad kan man väl säga. Hoppas du gillar, så att första historien får dig att skratta lika mycket som jag skrattade åt den när det väl hände. Jag har då en polare som jag omgicks väldigt mycket med förut. Jag minns inte exakt hur gamla vi var, men det var väl cirka 18-19 skulle jag gissa på. I alla fall så skulle vi då testa på att röka gräs för första gången. I och med båda var ganska nyfikna på vad det var för någonting. Vi hade då en person som kände en annan som kände den som då kunde fixa åt oss. Så vi hoppade in i bilen, körde dit, köpte och sen skulle vi köra tillbaka. Inga problem alls. Det var cirka 1,5 mil iväg och det var ju vinter, så det var fruktansvärt kallt ute. Det var säkerligen 10 minus minst. Vi sitter och snackar, vi har det trevligt och det är då min polare som sitter och kör bilen. Och rätt som det är så kommer polisen bakom oss. De hade ju inga lysen på eller någonting sånt, utan de bara körde bakom oss. Men min polare började noja sönder. Han tänkte då ta grejerna och kasta ut genom rutan. Så jag fick ju säga till honom, lugna dig nu. Om du börjar kasta ut en massa grejer från rutan så kommer de ju stanna oss. Det är ju ännu mer misstänksamt. Jag sa till honom att ta det lugnt och håll hastigheten bara. Men då började han veva ner alla rutorna i bilen. Följ ifall de då skulle köra framför oss och stanna oss. Men polisen stannar ju alltid bakom en när de stannar dig, men ja, vi tänkte inte på det vid tillfället. Och det var ju minus ute, så det var ju svinkallt i hela bilen. I och med det blåste ju in kylande luft. Så det var ju som att sitta i en iglo och köra ungefär. Så jag fick ju säga till honom att det är väl ännu mer misstänksamt att köra med alla rutorna neddragna när det är vinter liksom. Hade de kört förbi oss så måste de ju tänka att det är någonting lustigt med dem. Vem kör så här mitt i vintern liksom? Och det var ju ingen som rökte några cigg, så det fanns ju ingen anledning alls att ha rutorna nere liksom. Efter ett tag tog han upp rutorna och polisen stannade ju aldrig oss, utan ja, de svängde av lite längre fram bara, inte mer än så. Till slut så kom vi ju hem till honom och ja, vi skulle göra våran grej. Men saken var ju den att vi var ju helt värdelösa på det. Vi försökte rulla ihop det, men vi fick inte den fastna, den blev snid, den blev rund nästan, ja. Det gick inte alls. Vi kollade upp massa YouTube-klipp hur man gör och vi testade, men vi fick inte rätt på det. Men då kom han på att han hade sån pipa hemma. Du vet, sån gamla gubbar sitter och röker typ. Eller typ som Alfons Obergs pappa har ungefär. Och det fungerade ju bra och man började skratta väldigt mycket. Men man började skratta väldigt mycket de första gångerna liksom. Vi satt då vid hans balkongdörr, nere på golvet på sådana dynor. Fall i fall så ingen skulle se oss. Rätt som det är så tömmer han pipan i askkoppen, springer in i lägenheten, lägger pipan under täcket och lägger sig själv under sängen. Och jag tänker ju bara, vad är det som händer? Vad sysslar du med? Och då sa han att, det är mina föräldrars bil som körde in, de parkerade där nere. Och jag frågade, vad är det för bil de har? Hur ser den ut? Så ja, han började beskriva den. Och det var ju en exakt likadan bil, så jag frågade, okej. Vad har de för reggplåtar? Och reggplåten, den matchade ju inte den bilen som var där, så det var ju inte deras bil. Och då säger han att, de kanske har hyrt en exakt likadan bil eller bytt reggplåtar och sen kör hit. Varför skulle de ens byta reggplåtar eller bil för att köra till honom? Jag fattar inte det. Och jag frågar honom, varför skulle de ens göra det? Och då säger han att, de vet vad vi har gjort. Jag sa ju till honom att det är ju omöjligt. Hur skulle de kunna veta det? Det är inte så att de har installerat kameror i hela lägenheten och har koll på dig. Det är inte så att du är med i Big Brother eller något sånt direkt. Och då börjar han kolla runt så lite bara. Nej, det kan nog stämma. Så nu bestämde jag mig för att okej, jag vill skoja lite till med honom. Så tittade jag ut ifrån rutan och sa, nej, vi måste gömma oss. Och han blev ju ännu mer nojig, bara, va? Varför måste vi göra det? Och jag tittade ut och jag sa, de har en stege med sig. De tänker klättra upp på din balkong. Och han ligger där under med stora ögon. Va? Skojar du med mig? Och jag fortsatte ju hålla på med han, bara, nu är stegen här nere. Nu tar de första klivet upp här.
Det är dags att gömma oss. Då flög han upp på sängen, släckte alla lamporna i hela lägenheten och la sig raklång bakom soffan och skulle gömma sig där. Och jag fick ju säga till honom att lugna dig nu. Varför skulle de köra hit med en stege och klättra upp på din balkong och byta till en helt annan bil? Det är inte så att de jobbar för FBI direkt. Och jag skrattade ju väldigt högt för jag tyckte det var så väldigt komiskt med det hela. Och då blir han ännu mer nojig och säger att ja, du kan inte skratta så högt, då vet alla grannarna vad vi har gjort. Varför skulle grannarna tänka att jaha, de skrattar där inne, de gör något olagligt, nu ringer vi snuten. Han lugnade sig till slut, men han stod och kollade ut genom rutan ifall det skulle vara hans föräldrar. Och han lyckades lugna ner sig ända tills han såg en sak till. Då fick han syn på en person som stod... bakom buskarna. Han hade då sin hund lös, men det kunde vi inte se just då. För det var ju massa buskar och träd och sånt i vägen, så man såg ju inte hela gräsmattan där ute. Och då säger han att, går jag ut nu så kommer han ge mig stryk. Och jag fattar ju ingenting. Varför skulle han ge dig stryk liksom? Är du ovän med någon eller något sånt? Han bara, nej det är jag inte. Nej, men varför skulle han då ge dig stryk liksom? Sen hände det inte så mycket mer efter det, så det blir ju värsta kaoset av det hela. Jag rekommenderar ingen att göra något sånt här för det första, för du kan få ett väldigt bra straff för detta, och det var någonting som jag själv fick. Men det kan vi ta i en annan storytime. Nästa storytime, det var någonting som hände några år tillbaka. Alltså innan denna grejen hände som jag precis berättade om. Jag rappade mycket förr och då fanns det en sida som hette wow.nu. Och då fanns det ju många personer som la upp sin musik. Man kunde göra rap eller så, allting sånt. Och jag tyckte det var häftigt och jag ville med testa på det. Då hade jag en vän som kände någon i Malmö som är rappare. Så hon frågade ju honom om vi skulle göra det. Och ja, han gick med på det. Han ville med göra det. Så vi snackade på MSN. Ja, det var MSN. Det var väldigt länge sedan det. Jag vet inte ens om du känner till det för det första. I vilket fall som bestämde vi oss för att ja, okej, vi ska dissa varandra. Och det ska bara vara för skojs skull. Men som till slut blev en väldigt stor grej. Jag gjorde då en diss och han gjorde en tillbaka. Sen la man upp det på wow.nu för att ja, folk skulle kommentera vad de tyckte. Sen fortsatte vi och dissa varandra. Han tog med sina vänner på en låt, jag tog med mina vänner på en låt. Saken var den att han tog dessa dissar personligen. Det var ingenting jag visste om. Och då var jag medlem i något som hette AFK eller någonting sånt. Jag minns inte vad det hette exakt. Men de hjälpte till så du kunde få spelningar och sådana grejer. Och då hade de fixat en spelning i Malmö. Och tydligen skulle han också vara med där. Så det tyckte jag var väldigt roligt. I och med jag hade ju inte tagit dissarna seriöst direkt. Jag hade ju aldrig varit i Malmö heller, så jag hittade ju knappt dit eller knappt därifrån. När vi väl kom dit så fick han reda på att vi var där. Han var då inne i byggnaden där vi då skulle ha spelningen och jag var utanför byggnaden. Då kom en småbror fram till mig, jag tror det var en småbror, jag är lite osäker. Och han var ju ändå 30-40 år och ganska lång. Han tog mig i handen och frågade, är det du som är Infinite Struggle? Och jag sa, ja, det är jag. För jag trodde ju först att det var någon som hade hand om eventet som, ja, då skulle välkomna oss dit liksom. Då säger han till mig att du har dissat min systerson. Du ska be om ursäkt här och nu. Och då öppnade han upp sin jacka så. Och jag såg att det var någon metallgrej här i innerfickan. Jag vet inte om det var pistol eller om det var någon kniv. Men jag såg till honom bara, va? Varför ska jag göra det liksom? Det är inget seriöst. Då kom killen ut som jag hade dissat. Och han hade 20 personer med sig. Jag vet ju inte om det var vänner till honom. Eller om det bara var publik som var där och ja, ville titta på liksom, det visste jag inte. Men jag antog ju att det var hans vänner. Och alla samlade sig runt mig och jag visste att okej, det är någonting som är fel. Så killen jag hade dissat går då fram till mig och säger att du ska kyssa mina skor nu och be om ursäkt, så glömmer vi detta. Och jag sa ju bara, va? Varför ska jag göra det? Det tänker jag knappast göra. Och snurrade med ögonen och tittade åt sidan. För jag tyckte allting var så himla löjligt. Då sa han till mig att titta mig i ögonen när jag pratar med dig, din idiot. Och jag tänkte bara, ja. Så jag började vända mig om och skulle titta mot han. När jag vände mig om så hinner inte jag reagera eller se någonting vad han gör.
Då skallade han mig på näsan väldigt hårt. Jag var ju ganska kort, jag var liksom 1,50 och vägde typ 50 kilo. Han var väl typ 1,70 och vägde dubbelt så mycket mer än mig, om inte mer än så. Han var en väldigt stor kille. Inte så att han hade mycket muskler, men han var väldigt stor. Och är man så stor så blir det en väldigt bra kraft. I och med det blir ju typ hela hans vikt som jag får på mig. Det var ju inte så att han hade gjort en vanlig skallning när man gör så. Utan han hade lutat sig tillbaka så mycket som han kunde. Och sen smällde han sitt huvud på min näsa. Så jag började ju backa bakåt, för jag blev ju väldigt yr och jag fattade inte riktigt vad som hade hänt. Och jag tänkte ju att hans vänner är här. Ja, mina vänner kan ju inte slåss emot 20 personer. Jag hade ju slagits mycket förr, men det hade inte mina vänner gjort, så jag visste att detta kommer inte gå. Så jag ville ju inte chansa direkt och jag kunde ju liksom inte fråga om jag slår tillbaka nu, kommer dina vänner slå tillbaka eller kommer de bara titta på? Det hade ju liksom inte gått. Så jag blev sur och vi började gå därifrån. Och efter vi hade kommit någon kilometer därifrån så stoppar polisen oss. Då hade ju de fått alarm om att det hade hänt ett bråk där. Och de såg ju på mig direkt att det var jag som var inblandad. I och med det rann väldigt mycket blod här. Och hela tröjan var indränkt med blod. Och jag sa till dem att jag vill inte anmäla någonting. Jag vill bara åka hem, okej? Då sa de till mig att antingen berättar du vad som har hänt. Eller så åker du in i häktet för misshandel. Och jag kunde ju ingenting om lagen. Så jag sa bara att vi har bråkat lite och så bara. Jag vill inte anmäla någonting. Jag vill bara gå härifrån, tack. Då sa de till mig att vi kommer själva rapportera detta. Dyker inte du upp till rättegången så kommer vi hämta dig ändå. Eller så kommer du få betala för hela rättegången. Och vi kommer slänga in dig i häktet för misshandel. För just nu är det du som är misstänkt för att starta detta bråket. Och jag visste ju ingenting om lagen. Så jag tänkte, jag får väl komma till rättegången liksom. Sen stack polisen och vi började gå emot tågstationen. Då ser vi 10 stycken av dem som var där. De gick och letade efter oss. Så vi sprang in i en butik och gömde oss där och kollade då när de gick förbi. Vi var ju helt nojiga. För nu tror ju säkert de att det var vi som ringde polisen och anmälde det liksom. Det var ju inte så. Men vi lyckades komma till tåget och vi kunde åka hem. Sen efter några månader så blev det ju såklart en rättegång. Och min försvarsadvokat sa till mig att du ska säga att du är rädd. Du vågar inte gå ut längre och allting sånt. För att då han skulle åka fast och att min advokat skulle få äran för det hela liksom. Så det var ju så fruktansvärt förnedrande att sitta där och säga det. Jag ville ju liksom bara droppa alltihopa och glömma det. Det roliga var, det var att han körde exakt samma taktik. Där han sa samma sak som jag. Så hans advokat hade sagt likadant till honom. Och han visade då upp texterna som jag hade gjort när vi gjorde rap battle. Där jag då hotade honom. Alltså, det var ju inget seriöst, så jag såg ju inte det som några hot. Men till slut vann jag rättegången och han fick då samhällstjänst i, jag vet inte vad det var, 30 timmar eller någonting sånt. Och sen dess så har inte jag kunnat känna någon lukt alls. Jag har smaksin i munnen men jag kan inte lukta någonting. Men jag har ju ingenting emot han idag, jag hoppas han har det bra och att han kanske gör musik fortfarande, jag vet inte. Men jag hoppas han har det bra i alla fall. Om detta gillades så ge gärna en tumme upp så vet jag att jag kan göra såna här ibland. Ha det så bra, sköt om dig.